Men, vi spelade din sista bursturnering förra året. Jag sitter du vid sidan om. Hur känns det? Känns fantastiskt skönt. Njuter verkligen av att vara tennispensionär som de kallar det. Så att, nej, det är mycket roligt. Vilka utropstecken har du sett så här långt i damernas turnering? Jag har väl egentligen inte sett så mycket, utan jag har sett två matcher. Jag såg Sofia igår och jag såg Ellen Algurin idag. Så att, ja, lider väl med Sofia. Hon har inte riktigt fått ihop sitt spel. Man ser det väldigt mycket nerver i spelet, och det är klart det låser sig på match då. Så att, hoppas hon klarar sig till att hitta en lösning på den biten. Hon har ett stort spel, så att, hoppas att hon kan hitta tillbaka till sin gamla form. Ellen såg jag idag och tyckte hon gjorde det väldigt bra ifrån sig, trots allt bara 15 år. Så att, för det första, bara för att ta vara på wildcardet och vinna första matchen, tycker jag var otroligt imponerande. Och även idag tycker jag hon gör ett väldigt bra andra sätt mot en väldigt duktig spanjorska. Hon rankar 29, men jag tycker på grus är hon minst topp 15 i världen. Så att, det var en av de bättre hon kunde möta idag. Hur pass bra kan Ellen bli då, tror du? Det är alltid svårt att säga, men jag tycker det här är ett jättesteg för hennes del. Hon har säkert kunnat lära sig väldigt mycket av den här veckan och kunnat ta del av och få spela inför stora banor, stor publik och den anspänningen som är runt omkring. Så att, det ska bli jättekul att följa hennes utveckling. Danskan Caroline Wozniacki är väl storfavoriten annars. Vem ser du som den största utmanaren till henne? Nej, det är väl just spanjorskan och kanske Penetta som ska kunna hota Caroline. Men det är väl de tre, tror jag, som gör upp om det. Thank you.